أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jag söker tillflykt hos Allah från den förbannade Satan. بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs, den nåderikes, den barmhärtiges namn. الحمد لله رب العالمين. Lov och pris tillkommer Allah, världarnas herre. الرحمن الرحيم. Den nåderike, den barmhärtige. مالك يوم الدين. Som allsmäktig råder över domens dag. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dig tillber vi. Dig anropar vi om hjälp. Ihdina as-sirat al-mustaqim. Led oss på den raka vägen. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Den väg de vandrat som du har välsignat med dina gåvor. Inte de som har drabbats av din vrede och inte de som har gått vilse.